God afton. Idag kom beskedet att Nelson Mandela släpps fri efter 27 år i fängelse. Den före terroristen Mandela ska släppas imorgon eftermiddag och glädjescenerna har redan börjat i Sydafrika. Det var en avspänd, uppenbarligen lättad president som avslöjade det alla med så stor spänning hade väntat på dag och tid för Nelson Mandelas frisläppande. Nyheten spred sig snabbt och på olika håll började det firande så många väntat så länge på. Men riktigt på allvar väntat inte ta fart förrän Nelson Mandela vid 3-tiden imorgon lämnar Victor Versteer-fängelset. Det ligger vid staden Paarl omkring 8 mil från Kapstaden. Den nationella mottagningskommittén sitter just nu i ett snabbinkallat möte för att planera morgondagen. Ännu i morse visste inte ledande personer som Walter Sisulu att Mandelas frihet var så nära förestående. Obviously, I feel absolutely wonderful. It's great, ma. It's the most wonderful news. We've been waiting for this moment. Millions of South Africans and ourselves, the family. We've been waiting for this moment. I'm so happy. If it was true, Nelson Mandela could be released. Everybody in South Africa could be happy. The unforgettable day for tomorrow. If Mandela is coming off from the jail, everybody shall be very glad for that. Really. Men alla jublar naturligtvis inte. Högern mobiliserar och planerar en stor marsch i Pretoria på torsdag och AVB, Afrikanernas motståndsrörelse, den yttersta högern, höll ett protestmöte i centrum av Pretoria idag. Omkring 2000 kom. Efteråt marscherade ledaren Eugène Terblanche till regeringsbyggnaden och krävde att få överlämna 20 silverpenningar till förrädaren de Klerk. Men de Klerk själv var då i Kapstaden och hade efter ett möte med Nelson Mandela igår fattat och offentliggjort sitt beslut. The president has completely capitulated. He will do everything Mandela tells him to do. He comes out on the crucial issue of violence. And what does he say? He says that he has the impression that Mandela is peaceful. He didn't ask him whether he was going to renounce violence. He didn't ask him whether he was going to pursue peaceful means. In other words, it's a complete capitulation. He will keep on doing everything Mandela says. Fortfarande har den sydafrikanska regeringen inte upphävt undantagslagarna helt i Sydafrika. Och så Sverige. Idag fortsatte samtalen mellan Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Men avstånden mellan dem är mycket långt. Ja, man är inte beredd att förändra fredsplikten idag. Inte alls. De står kvar vid det. Att Socialdemokraterna drar tillbaka förslaget om strejkförbud är ett måste för att Miljöpartiet ska gå med på en uppgörelse. Hur mycket partiet därutöver kan tänka sig rucka på sina krav är man mycket förtegen om, liksom hur mycket Socialdemokraterna är villiga att erbjuda. Claes Roxbergh är dock mycket pessimistisk. Han tror att vi står på gränsen till ett nyval och att det kanske är just det regeringen har i sikte. Ja, det är mycket svårt. Jag undrar om de inte har det egentligen alltså. Samtalen mellan Miljöpartiet och Socialdemokraterna återupptas imorgon klockan 14. Finansminister Kjell-Olof Feldt sa idag i Ramnes i Västmanland att vi kan befinna oss några timmar eller dagar från en regeringskris. Och enligt vad Aktuellt erfar har VPK fått ett underhandsbesked om att regeringen vill diskutera åtstramningen med partiet. I eftermiddags återupptogs medlingsförhandlingarna på det kommunala området. Förhandlingarna fortsätter i natt och tidigast imorgon bitti väntas ett slutbud. Mikhail Gorbachev sa efter mötet med den västtyske förbundskanslern Helmut Kohl och utrikesminister Hans-Dietrich Genscher i Moskva idag att Sovjetunionen kommer att respektera ett enande av de båda tyska staterna. Gorbachev sa vidare att det var tyskarnas egen sak att bestämma tidpunkt och väg. Och så vädret. Ett regnväder rör sig österut över Götaland och Svealand och vädret blir molnigt med en del regnskurar. I Dalafjällen snö. Framåt eftermiddagen når nederbörden södra Norrland. Vid kusten blir det regn och i fjällen snö. Och på måndag drar snöfallet bort över norra Norrland och det blir minskad molnighet. Ett nytt regnväder är på väg i söder och det blir mulnande i Götaland och Svealand, senare också i södra Norrland. Aktuellt önskar en trevlig fortsättning på lördagskvällen. Vi är tillbaka igen imorgon klockan 18.21.